Så här ser man hur de har brutit upp. Nu har vi då haft polisen här och lås och satt igen. Vi är vana att se honom peka ut värdefulla föremål i SVTs antikrundan. Nu får han istället visa upp dörren där inbrottstjuvarna tog sig in. Härigenom försvann nämligen i söndags morse smycken och klockor värda mer än 500 000. Sist det var sånt här typ av inbrott så var det på Stockholms auktionsvakt. Då kommer man dagtid och då slog man i sönder montrar och hotar och sköt. Och jag vill inte utsätta min personal för det, så jag är tacksam att de kom nattetid. Men man blir ju ledsen och besviken och känner sig, här har vi jobbat för den här auktionen. Tidigare under lördagen hade auktionsfirman visat upp varor för allmänheten. Och vd:n Joakim Bengtsson tror inte att det var en slump att det blev inbrott just den natten. Jag tror att tjuvarna har varit här och tittat och rekognoserat. Och sen så har de kommit tillbaka på kvällen. Och efter det som har hänt funderar de nu på att helt enkelt sluta att ha såna här varor på auktionerna. Alltså det är ju så att jag har redan tänkt om till denna auktion, och för förra kvaliteten som var i våras, då hade jag kanske så mycket för 1,5–2 miljoner. Och i år har vi då haft kanske sammanlagda värdet för 700–800 000, och nu tog man för 500 000. Så att redan där har jag tänkt efter att det här med smycke, det är det de är ute efter. För de är inte ute efter tavlor och möbler och mattor och ljuskronor.